Vänta, nu. Ja, då är min första fråga. Hur kom det sig att ni började skriva tillsammans? Det är en bokbuss utanför antingen, där jag sitter nu. Vi har jobbat ihop till och från 92. Jag och mina vänner skrev en serie på Svensson och har skrivit avsnitt och då jobbar vi på Institut båda två. Sen dess har vi väl liksom gått så här om varandra. Inte jobbat så mycket. Nej, inte men på slutet har det varit. Senaste åren har vi jobbat med. Senaste åren har vi jobbat med ett par projekt som har blivit av. Ett par projekt som inte har blivit av med Mickes produktionsbolag. Och så nu så gjorde vi en tv-serie och så blev den i förlängningen vår bok. Mm. Och hur går själva skrivandet till? Vem gör vad? Vi gör så lite som möjligt. Vi delar upp det väldigt. Vi vet precis historien, vad vi ska göra, vad vi ska skriva. Och så delar vi upp det och säger, jag börjar där och så skriver jag fram till dit. Ja, säger Micke, då börjar jag där och så skriver jag fram till dit. Och så, vi träffas inte speciellt mycket. Och vi har svårt att tajma ihop våra kalendrar så vi sitter fysiskt i samma rum och vid så vi sitter inte upp så mycket utan vi mejlar till varandra våra texter och så petar Micke i min text och jag petar i Mickes text och så skickar vi tillbaka dem och så, oj varför gjorde du så här och så gör vi det ett par gånger tills vi sätter ihop allting och så går vi igenom det tillsammans en sista gång för att det ska inte synas att vi är två eller märkas när man läser att oj nu byter de författare. Men man fyller på det, jag tror att egentligen vi träffas ganska lite under själva stora delen av skrivprocessen, vi träffas ganska mycket i början ja, vi sätter ihop det i den och i slutet när vi sätter tillsammans. Ja, det gör vi. Det är just under själva skrivandet, vilket ändå är den längsta perioden. Där träffas vi ganska lite rent fysiskt. Mm. Och hur föddes idén till den här boken, Det för dolda? Den föddes egentligen ur en tv-serie. Jag hade idén, för jag har jobbat mycket med Rolf Lassgård, så vi ville göra en serie med Rolf Lassgård. Och så egentligen det var han som var början till karaktären. Sen så fick den ett eget liv, alltså det var det som så magiskt. Vi började skriva tv-manus och plötsligt kände vi att men det här är ju jättebra och vi har alltid velat skriva en bok. Så tänkte vi att det kanske är det här som är den boken. Det var så då började vi och sen, vi visste, alltså någonstans, vi visste ju inte att det skulle bli en bok. Vi ville att det skulle bli en bok, men det är ju många andra som ska säga okej okay, också. Så vi började skriva 20 sidor och sen 100 sidor och så var vi igång. Liksom. Vi märkte med manuset att vi hade inte riktigt tid med allt. Vi skrev rätt mycket som vi var tvungna att skala bort på manuset. Då hade vi ändå inte fört in allt vi hade, alla idéer vi hade i manuset. Jag tänkte att vi har så väldigt mycket mer om de här människorna om det här fallet och sådär. Så det kanske är nu vi ska skriva en bok helt enkelt. Så det gjorde vi. Mm. Och det sista och bästa. Era fem bästa boktips skulle vi vilja höra. Då börjar jag. Jag tycker att alla ska läsa. Johanna Nilsson, hon går genom tavlan ut i bilden. Dick Harrison, Stora döden. McCormacks vägen. Bret Easton Ellis, Lure Park. Och Stephen Kings Carrie. Ja, jag är ju lite... Jag gillar ju författare. Jag tycker på författarskap, men jag tycker att Vladimir Nabokov tycker jag är fantastiskt. Tolstoy. Raymond Chandlers alla verk. Och titta på någon modern kanske också. Stephen King gillar jag, han fick mig börja läsa. Och så är jag Jens Lofus bara för att jag älskar Jens Lofus. Bra, tack så jättemycket. Tack.